tänkte mig en skänklåt som är komponerad av en spelman som heter Paul Olle. Och man kan säga att det var hans fel att jag började spela fiol. Jag råkade hamna på en konsert i Bingsjö kyrka. Jag var där som turist, kan man säga. Det var under min period när jag inte spelade alls. Varken gitarr eller fiol eller piano eller någonting. Men jag hamnade på den där konserten. Och de spelade, det var han, det var Paul Olle och Johnny Soling. Och de spelade två stämt på varsin fiol. Första stämma, andra stämma. Och det var så otroligt vackert. Så när jag satt där så bestämde jag. Det där vill jag lära mig. Och det är fortfarande på den vägen. Jag vill lära mig. Ja, jag spelar låten en gång. Så går vi ner på små detaljer sen. Den går i A-moll och melodin är egentligen väldigt enkel. Sen är det ju vad man gör av den. För att det är ju så här att lätta låtar, det är det svåraste som finns. Man måste ju göra någonting av det. Och vad gör man med, ja, med drillar och frasering och sånt där, va? Men vi tar ton för ton. Börja med ett oktavsprång. E, E.
C, B, C, A, B, C, C, E, B. Gis, E, Gis, B, Gis, A, G, C, D, E, C, G, A, G, E, D, F, E, D, E, E, E. D, C, B, C, A, B, C, C, E, B, Gis, E, Gis, B, Gis, A, G, C, D, E, C, G, A, G, E, G, F, E, D, E, E, A, A, B, A, G, E, E, D, C, E, G, F, G, F, D, B, G, E, C, A, B, C, D, E, E, D, C, C, E, B, B, Gis, E, Gis, E, Gis, B, Gis, A. Så, där har du melodin. Och sakta med drillar och... Och det är inte säkert att jag gör lika hela tiden. Men sakta med förslag till drillar och frasering. Vet jag inte, men jag vill gärna ha så att jag kan ta såna där snabba, så att man gör stor skillnad mellan långa och korta toner. Men nog om detta, nu tar jag och spelar låten en gång till, och då blir det som det blir. Just
snart. Ja, visst är det en fin melodi. Lycka till med din version. Så ses vi när vi råkas. Hej då!